kaffe då. Herregud. Står inte jag i garderob och sover i natt så vet jag inte riktigt. Helvete. Ja just det, jag ser mer köpa lite te. Det är min. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Por tanto, en el momento de la lucha, por lo que se llama el programa.